Nu kommer hon. Här är hon i sin Rolls Royce. Och St. George's Chapel har varit stängt nu några dagar. Man kan misstänka att de har nog repat just det här ögonblicket vi kommer att se nu också. Även här ska man väl säga har ju ändå Meghan nytta av sin utbildning och sin karriär som skådespelerska. Det här absolut, det här är hennes grej. Det här är en bättre röda matta. Och som sagt, de rullar ner förbi. Det är intressant ändå att man kallar det här fantastiska huset för kapell. Ja. Det är ett mycket stort kapell. De som fick en inbjudan till det här bröllopet, den var handtryckt i svart och guld på blankt, tjockt papper. Den där kanske man behåller. Ja, det var inte Meghan Markle som hade skrivit den. Det är ju en av hennes många talanger. Hon har faktiskt, är så duktig på kalligrafi att hon har skrivit inbjudningar till bland annat Dolce & Gabbanas modevisning, till stora flotta fester. Då har hon agerat alltså kalligrafist. Ja, kalligraf. Jätteduktig är hon. Man får hoppas att kungligheten fortsätter skriva lite autografer så får nytta av det också. Väldigt vacker färg där. Man ser den väldigt tydligt så här, men... Okej, nu är det stora ögonblicket inne. Kyrkklockorna ringer. Och då hör ni den här typiska brittiska kyrkringningen där man då i kombinationer slår i klockorna. Och det sköts kanske till och med manuellt på det här stället och då är det vackert. Det är ett långt släp i alla fall ser det ut att vara, Ebba. Åh, det kommer hon! Och titta, så enkel den är. Ja, otroligt vackert. Och hon överraskar ju alla med detta. Wow! Woman of the moment, Meghan Markle. Nu har hon hela världens blickar riktade mot sig. Ett långt släp men en väldigt rak, enkel klänning. Inte helt olik drottning Silvias klänning från 1976 som designades av Dior. Han före. Jag ville bara liksom ta igen för bilen. Eller för bröllopet. Titta så vackert. Blir du överraskad, Ebba? Ja, jag är lite speechless här, men det är en kombination av en otroligt sofistikerad klänning som så många hade gissat, väldigt modernt. Hon har gått ifrån den prinsessiga spetsen och hon gör det helt otroligt bra. Det är en klänning som kommer bana väg och som kommer ta sin rättmätiga plats i kungliga brudhistorien, det kan vi säga redan nu. Säga vem det är som har gjort den sen bara. Vet du vem det är som har gjort klänningen? Ja, det är väl det alla sitter och letar efter nu. The wedding dress. Nu ska jag se här. Oj. Givenchy. Claire Waite Keller heter designen.